Nu har vi en programpunkt som heter Hur investerar man i life science-bolag? Och med mig här har jag förvaltaren Jonas Brandbäck från Industrifonden. Varmt välkommen Jonas. Tack. Ja, vad kan du berätta om Industrifonden? Hur länge har den funnits? Ja, Industrifonden är ju en stiftelse då, som arbetar med riskkapitalinvesteringar inom technology och life science. Och vi håller på sedan 1979 då svenska staten la 1 miljard kronor i den här stiftelsen för att investera i nya bolag för att driva industriell utveckling och tillväxt. Och nu har vi någonstans 5 miljarder kronor och vi har jobbat inom kanske 1000 bolag under den här tiden. Och jag jobbar då med en del av vår portfölj inom läkemedel med främst då, och läkemedelsprojekt. Mm. Hur går det för Industrifonden? Jo, det går väldigt bra. Vi har haft 3 år nu med ett resultat på ungefär 200 miljoner kronor drygt. Och vi har en bra kassa för nya investeringar. Mm. Vad är egentligen ert uppdrag i Industrifonden? Ja, det är alltså att verka för industriell tillväxt på affärsmässiga villkor. Vi får inte göra investeringar som vi inte tror är lönsamma för oss. Och en viktig del är också i den här branschen att det kräver väldigt stort kapital. Och då gäller det att kunna vara långsiktig och att också kunna bidra till att andra investerare, mycket europeiska men också amerikanska investerare, kommer till Sverige och deltar i finansiera till exempel riskfyllda läkemedelsutvecklingsprojekt. Och där har vi varit väldigt framgångsrika, skulle jag säga. Så det innebär, Jonas, att ni kan investera både i svenska och utländska bolag? Det är riktigt. Vi har väl huvudsakligen svenska bolag. Mm. Finns det någonting som särskiljer er ifrån andra venture cap-bolag? Ja, i den här branschen, då jobbar man med privata bolag. Då är det ju ofta så att man jobbar med andra venture-kapitalaktörer. Och de är då fonder som har sin kapitalbas från limited partners, alltså försäkringsbolag eller industribolag eller andra fonder. Och de har en tidsbegränsning. Vi saknar den tidsbegränsningen. Vi är evergreen, så vi kan alltså vara mer långsiktiga, vilket ibland har varit väldigt lönsamt. Vi slipper också att lägga tid på att resa kapital, utan vi har ju eget kapital och lägger tid på att utveckla bolagen. Vi är väldigt aktiva ägare. Jobbar ni mest med noterade eller onoterade bolag? Ja, huvuddelen är onoterade bolag, men vi har ju också varit med och noterat några bolag här, till exempel under det senaste året Oncopeptides, där vi tog in 700 miljoner på börsen, och ett annat bolag, det var inom en blodcancer som heter multipelt myelom, och sen har vi ett annat benersättningsföretag som heter Bone Support som tog in 0,5 miljard här i juni, och vi jobbar med många. Det är ett sätt att komma närmare marknaden med de riktigt stora pengarna. Va? Mm. Du, vad tittar ni på, Jonas, innan ni gör en investering i ett bolag? Vilka olika kriterier ställer ni upp? Och vad tycker du är viktigast? Ja. Alltså, jag kan säga att det är 3 delar. Först är det här projektet, de här tillgångarna, vad är det man ska utveckla, vilken potential finns det, vad finns det för konkurrens, vad finns det för immateriella rättigheter till det här, och vad är det för patientgrupp och vad finns det för behandling. Alla dessa saker som är någon sorts the assets av det här projektet och vilken plan man ska driva och sånt där. Det andra är att det finns ett finansiellt konsortium som har tillräcklig kompetens och tillräckliga djupa fickor för att driva det här. Och det tredje, kanske allra viktigaste, är att det finns en ledning som kan det, som kan göra jobbet. Jag har jobbat det här 20 år med den här typen och det är oerhört viktigt att hitta rätt personer. Går ni ofta in och byter ut ledningen? Alltså, vi jobbar ju investeringar tillsammans med andra, och i
de här bolagen så skaffar man sig rättigheter tillsammans med andra att till exempel byta ett vd, vilket vi ofta gör. Mm. Ja. Eller styrelser, komplettera styrelsen och hitta nya, och ofta internationella personer faktiskt. Mm. Hur långt, Jonas, ska ett bolag ha kommit i sin utveckling innan ni går in och gör en investering i bolaget? Vi kan vara opportunistiska, men vi brukar vilja se data i människa, det vill säga att man har någon signal på effekt eller så i människan. Erfarenheten är den att går man in väldigt tidigt så är risken större, och nästa steg är väldigt kapitalkrävande, och man får inte så mycket betalt för att man tog den riktigt tidiga risken, även om man har liksom lyckats. Så det är bättre att vänta lite? Lite, ja. Okay. Hur tycker du att vi som privatpersoner ska investera i life science? Hur ska vi bygga upp en bra portfölj? Hur ska vi tänka? Ja, alltså life science är ju väldigt brett. Dels har du ju stora företag som delar ut pengar, alltså stora internationella läkemedelsföretag. Sen har vi de här, vi kallar dem för one trick ponies, alltså projekt som egentligen är ett enda tillgång, man har en enda chans att göra någonting. Jag tror man ska ha en spridning, och jag tror att man ska förstå vad man investerar i. Mm. Bra. När ni gör en investering, hur lång tidshorisont har ni då i bolaget? Ja, vi har en ambition att kunna utveckla bolag på en 5-7 år, men många gånger så blir det längre. Va? Det är så. Mm. Men vad är det som gör då att ni säljer ett bolag? Är det, ni tycker att det har blivit för högt värderat, eller kan det komma bud som gör att ni säljer? Eller, ja, det är, hur tänker ni där? Båda och. Alltså, vi har varit med om att sälja bolag där vi har fått ett externt bud. Mm. Men också att vi har via börsen sålt vårt andel i det, eller så. Det här är ju vår enda inkomst. Så vi måste ju rulla vidare för att få in nytt kapital till nya investeringar. Så vi har ju inga andra bidrag, utan vi måste, det är våra egna exits som finansierar verksamheten. Ja, för ni kan inte ringa näringsministern. Nej. Och säga att hörru du, jag behöver ett par miljarder till. Kan du fixa det? Nej. Det går inte? Nej. Okej. Om vi tittar lite grann på era innehav i fonden, är det några som är speciellt aktiva just nu som du vill lyfta upp? Jag nämnde ju då de här två läkemedelsutveckling, eller life science-bolagen då, som Oncopeptides och Bone Support, och vi har fler i vår pipeline. Men också bolag som där vi inte har, där de är helt privata då, som Pharmalink eller Oxtera och sånt där. Mm-hmm. Det finns olika typer av nischer där vi har, alltså någonstans måste det ju vara en bra forskning. Och den, ofta när vi jobbar med svenska bolag måste det vara en bra svensk forskning. Den måste gälla hitta den. Yes. Du har ju kommit ut ganska många nya bolag på börsen. Hur bedömer du så att säga läget just nu ur ett kapitalförsörjningssynpunkt? Alltså med andra ord, upplever du att det är lätt för bolag att skaffa pengar, och tror du att det här tillståndet kommer att vara över en längre period ytterligare? Jag har själv varit med om i såna processer, och jag tycker inte om att man säger att det är lätt, utan att det är alltid svårt. Ja, det är okay. Alltid svårt, men okay. Alltså, det finns möjlighet nu. Det finns ju en riskvilja, och jag ser ingenting som tyder på att den minskar. Vi hade väl ett bolag förra veckan som tog in stor summa pengar. Mm. Så det tror jag nog att det finns. Det är lite svensk företeelse. Bara man går till Danmark så är det mycket sämre möjligheter. Vad tycker du att de stora bolagen har betytt för Sverige? Jag tänker på de stora läkemedelsbolagen, Astra och Pharmacia och så vidare. Har det liksom bidragit till att vi har fått fler läkemedelsbolag, fler farmabolag i Sverige än vad vi skulle ha haft annars? Ja, det tror jag helt klart att vi har fått mycket fler. Men ofta är de lite tidiga. Men om man ser på Pharmacia så hade de en ganska bred produktportfölj. Ganska många människor, kompetenta människor i affärsnära relationer som var tänkbara som vd:ar och sånt i tidiga bolag. Astra har haft en lite mer begränsat antal projekt och sånt där, och inte riktigt samma, väldigt duktiga forskare, väldigt duktiga apotekare och så, men kanske inte lika mycket affärsmän.
Vad har du lärt dig inom att, eller efter att ha jobbat i finansbranschen i 20 år? Vad har du dragit för lärdomar av alla upp- och nedgångar som du har varit med om under den perioden? Ja, alltså det, man kan väl säga att vi har sett stora förändringar i värderingar. Stora förändringar i riskvilja från kapital. Ibland har det varit hög konkurrens på väldigt tidiga projekt. Men någon sorts slutsats är ändå att bra bolag, de överlever och de utvecklas. Bra bolag överlever. Och utvecklas. Och utvecklas. Någonting att ta med sig tycker jag från den här dagen. Stort tack för att du kom. Tack.